sen så stressar Ganevik nära på att nypa den där bollen. Och så är det Bergfors i en duell med Kivipassi. Här kommer Kivipassi, det är Ganevik, skjuter i mål! Frilag för Ganevik. Och det är 6-2. Målskytt Kim Ganevik. Mycket kyligt avslut från Ganevik. Och då gick vi mot en förlängning. I övertidsperioden så rivstartade Mullsjö på det här sättet. Ganevik slog bollen via Hanes klubba ut i inslag och sen tog han ny position här framför mål, kunde han trycka upp bollen i nättaket bakom Måns parskötting ner, bara 8 sekunder in i den avslutande. Över Jonathan Larssons målbud. Istället så skulle bollen gå på ett klassiskt snöre. Det är nästan hela femman där som inblandade i det målet. Senaste mötet i oktober i Nyhamnshallen. Mullsjö ville annat i den första perioden. Det var 1-0 på banan. Här började Kim Ganevik. Det är ett skott efter 2:57. Kosamt. Långt byte nu på Johan Nygård. Och det är ett fått åt andra hållet. Han kommer knutas. Han är helt solo. Han kommer långt. Ganevik! Han sätter dit den! Retur rätt upp i taket. Och det var ett nytt sånt här byte där. Det är bara... Maurer var förhoppningen. Maurer mot Olofsson. Olofsson håller undan. Maurer kommer in mot Svensson i nästa också. Fångar i klubban i flykten där. Ganevik mot Engel. Tar sig runt Engel! Kim Ganevik! Vi trycker av och vilket skott sen! Men vad är det där för avslut av Kim Ganevik? Klubba. Det är ju Mullsjö som verkligen trycker på. Ett ledningsmål.
kommer hem och tror. Ja, då är avslutet så distinkt. Så distinkt. När Mullsjö tar ledningen med 6-5 och Kim Ganevik får presentera sig för hemmaförliken. 3 minuter.